I Göteborg finns Svenska Schackbutiken som är den största grossisten när det gäller schackböcker i Sverige. Och ägare till denna grossist är Ari Sigler. Hej Ari! Tjena. Ari, en fråga som jag tänkte ställa till dig, det är: vad ser du för trender när det gäller schackböcker idag? Egentligen ser jag inte så mycket trender på grund av att det måste finnas någon som kan haka på en trend. Och de som ger ut böcker idag, det är ganska små förlag. Och de jobbar kanske inte så professionellt, utan de jobbar lite intuitivt och sådär. Så det finns liksom inte tillräckligt många för att kunna slå mynt av en trend. Så de trender som uppstår, de uppstår lite mer tillfälligt. Men om jag ska nämna någon trend som har vuxit sig lite starkare för varje år, det är utgivning av kompletta repertoarböcker. Och vad menar du med det? Ja, om vi tar till exempel förr i tiden så kunde man skriva till exempel den här boken, The Complete See-Through Sicilian av Evgenij Svechnikov, som är en undersökning av ett subsystem i siciliansk försvar, som är det mest komplicerade försvaret i schack. Och då grottar han ner sig i det här systemet och tittar på det ur alla vinklar. Och det är en bok som har många svar, men den har också många frågor, som ger läsaren möjlighet att utforska saker och ting på egen hand. Vad menar du med det? Egna eller med frågor? Jag fattar inte riktigt det. Alltså ibland när man studerar schack, då vill man veta exakt vad ska jag göra om han gör det draget? Ja, då ska du göra detta draget. Men när man har spelat schack ett tag så upptäcker man att i många ställningar kan det finnas fyra, fem drag som är lika bra. Och då kan man inte säga att nej, här ska du spela så här. Utan då blir det mer en fråga om vad man tycker om. Och om man då studerar de här fyra olika fortsättningarna som ger olika typer av spel, så kanske de objektivt sett är likvärdiga. Men man tycker att ett av dem passar mig bättre. Och en sådan sak kan man inte upptäcka i en repertoarbok, det som passar bättre. Utan då är man hänvisad till exakta drag hela tiden. Om man spelar si så ska du spela så. Här är ett exempel på en ny bok som har kommit. The English. Och det är engelsk öppning som är ganska populärt och som kommer att bli ännu mer populärt. Och då visar ju han så här att om du vill spela engelsk så kan du välja de här varianterna. Och om svart spelar det systemet, då spelar du si. Och om man väljer ett annat system så har du det här. Och så han lägger ut exakt hur läsaren ska spela. Som jag tolkar det rätt så är det så att den första boken av Svechnikov, det är en bok då där skribenten då ger förslag på möjligheter till fördjupning och att man själv liksom lite grann får tänka till hur man ska göra. Medan den här boken, den andra boken, den engelska boken, den får man serverat det drag som författaren anser att det här är rätt väg att gå. Är det så jag ska tolka det? Ja, precis. Och det är ungefär så de flesta klubbspelare vill ha det idag. De orkar inte hålla på att titta på en schacköppning kanske i 2-3 månader. Utan de vill ha en bok som de kan läsa på några veckor och sen så ska de kunna spela mot vem som helst och veta ungefär vad man ska göra hela tiden. Kan du då rekommendera två böcker i varje kategori? Är det de här två böckerna eller är det andra böcker som du liksom tänker dig så här, ja men de här tycker jag är bra representanter för respektive angreppssätt när det gäller öppningar? Ja, jag tycker ju det som, om man ska prata om trender nu också då kan jag säga att moderna böcker blir bättre och bättre. De lär av varandra, de som skriver böcker. De ser hur fantastiska böcker kollegorna har skrivit och de läser dem och så tar intryck och börjar liksom på samma nivå som den förra boken slutade. Så idag tycker jag att vi har fantastiska böcker. Och det finns ju som sagt,
jättemånga olika nivåer på de här fantastiska böckerna. Det finns ju sådana här superstormästare som skriver grymma böcker. Ja, vi har en som heter Bolgans Ruy López där uppe i hyllan. Och det är ju en helt fenomenal bok. Som är en repertoarbok. Men han kan ändå ta sig tid att diskutera de förslagen han föreslår och jämföra dem med alternativen. Så att man ändå får den här fördjupade känslan för ett visst system. Samtidigt som man alltid rekommenderar två system åt allting. Så han är väldigt ambitiös. Det är mycket material att sätta sig in i. Men samtidigt förstår man ju schackets rikedom när man tittar på sin bok. Här är en annan bok som... och det blir ofta så här nu för tiden att det räcker liksom inte längre med en volym. För det schacket har blivit så omfattande. Det finns så mycket material ute i ska vi säga, cyberrymden. Idag kan man ju lätt skaffa sig en databas på 6-7 miljoner partier. Och... varje subsystem skulle man kunna skriva böcker med tusentals sidor. Så mycket idag handlar om förmågan att välja bort. Att kunna helt enkelt fokusera på det essentiella. Och det är väldigt svårt. Här är ett exempel på en rysk tränare som är stormästare. Som har arbetat med schackundervisning i många år. Han har skrivit två volymer om man är svart och vill vinna som svart. Då får man vara beredd att ta lite risker. Och här har han beskrivit hur man kan spela kungsindiskt och pirk. Att alltid få någon form av dynamik i sitt spel. Och möjligheten till att hamna i ställningar där man måste vara lite kreativ. Man måste vara lite uppmärksam. Och då har man möjlighet att vinna kanske till och med mot lite bättre motstånd. Och framförallt så kommer man få roliga partier. Men ändå är detta gjort med den ryska skolans klassiska noggrannhet. Riktigt bra två volymer, bara som ett exempel. Så vi har så mycket idag som finns och som sagt, kvaliteten är fantastisk. Och en sak som jag gör till exempel när jag tittar, då tycker jag det är kul att titta på flera repertoarböcker samtidigt om jag ska lära mig ett system. Så istället för bara titta på den ena författaren och hur han tycker man ska spela mot de olika försvaren. Så är det kul att titta på tre författare samtidigt och jämföra vad de säger om de olika systemen. Så väljer jag senare vilket passar mig bäst då. Så sammanfattningsvis är det. Den stora trenden det är schackböckerna blir bättre och bättre. Ja. Tack så mycket.